Hej och välkommen till Lomanders grillskola. Idag så ska vi varmröka lax. Och här har jag skurit upp två delar på laxen för att visa att det är viktigt att man får en jämn och fin del. För då blir tillagningen absolut bäst. Men vi kommer också röka den här varianten och så får ni lite. Den här kommer ju tillagas tidigare än den här borta. Men det bästa är att få en jämn fin del. För att smaksätta den med lite rök så har vi flis. Och det är då hickoryflis så att det är lite skarpare smak på röken. Och som ni ser här nu på grillen så har jag förberett den för 50-50. Det vill säga kol på ena sidan eller i det här fallet briketter. Och sen är det helt tomt. Så jag börjar med att lägga över laxen. Sådär. Så kommer den andra delen också. Sen så ska vi lägga på flisen. Så öppnar jag. Det här ska vi se. Sådär. Så. Nu kommer rökutvecklingen ganska så snabbt. Så nu är det bara på med locket. Jag ska se, först ska vi faktiskt sätta temperaturen. Vi sätter i proben också så vi vet. Ungefär 50-55 grader så är det perfekt. På med locket. Nu är det bara att invänta att laxen blir perfekt tillagad. Så, då är laxen klar. Så har fått en väldigt fin färg. Ut med proben. Tallriken. Och när man kör varmrökt lax, inte över 55 grader i innertemperatur, därför då börjar alla de trevliga och nyttiga omegafetterna förstöras. Så här har jag tagit den på ungefär 53 grader. Till det här serverar jag Lomanders hollandaise. Smaklig spis.